har inga planer, ingen framtid i min blick. Jag vill komma bort, börja om från början. Gillar det som lägenheter. Hittar man en med balkong så har den inte öppen spis. Frågan är var man hittar någon överhuvudtaget. På kyrkogården kanske. Nej. Helvete! Vad var det du hette? Det är Siri! Grabben i graven bredvid. Lördag 5:30 i TV4.